Hej allesammans och välkomna tillbaka till Minecraft. Jaha, varmt välkomna. Varmt välkomna till Dunderborgen. Och senast vi hördes var ju igår. Det var väldigt trevligt. Ja, vi var ju fett säkra på att vi skulle höras idag igen. Ja, och se, nu slår du sönder fönstret, Andreas. Ja, jag vet, jag ska byta ut lite glass panes. Sådär. Ja, och vad gick vi igenom? Målsättningen för avsnittet: skapa någon typ av mysfaktor i trädgården. Och där var en krepper. Ja, en kreps. Mysfaktor förstås. Och Staket skulle du ha. Ja, men titta, nu vart det fel här. Nu är det en ut här. Helvete. Ja, så här gör vi i alla fall. Vad fan, den fastnar i. Ja, skitsamma, det får fan gör det. Ja, sådär, ja. Sådär. Kolla, här är felet. Här är felet, Adrian. Jag ska berätta allt som är fel i världen. Det är ett block för mycket här. Alltså, kan inte jag hoppa över ett staket? Nej, man kan inte hoppa över staket. Men, okej. Det är det andra problemet i världen. Alltså, fy fan, vad fult det vart. Men det får duga nu. Det är ganska mysigt när det är så hemma gjort. Ja, det är mysigt, det är därför. Mm, där har du det. Det är ju det. Där har du det. Nu är du fan det. Jävla vad fint det vart. Jävla vad nöjd jag är. Bara skoja. Jag är aldrig nöjd. Det är bara någonting jag får leva med. Har jag slängt? Nu slänger jag där. Jag tänkte sätta upp en skylt här faktiskt. Oh, en steakhouse-skylt? Ja. Fan vad coolt. Jag är så jävla nöjd med det beslutet faktiskt. Måste jag säga. Otroligt nöjd med att det kommer det. Steakhouse. Där. Där har vi det. Dope. Steakhouse. Får se. Steakhouse. Här, jag sätter en skylt här också. Rör ej. Här, just det, där vaskar man saker. Jag vet att ben kan man använda för att plantera jättefort. Oh, som någon slags fertilizer eller något sånt. Ja, men precis, det kan man göra. Jag har åtminstone hört det, jag aldrig gjort det själv. Så jag samlar på mig lite ben. Det är som med allting som har med Minecraft att göra och mig. Jag har hört det, aldrig gjort det själv. Jag har hört att man kan spela det, men jag har aldrig fan gjort det. Vad behövde du trä till? Hade du någon plan? Nej. Jag kommer ihåg att vi var ute och hugg ner en massa trä förra avsnittet. Vi behövde staket. Ah, så därför. Och nu har vi staket. Tvingade mig arbeta för någonting som inte behövde. Ja, jag vet inte varför jag fortsatte hugga. Jag hugger ju jättemycket ur det. Okej. Ska vi... Jag har bara en... Vänta ett tag. Snilleblixt. Ska vi bygga en liten gård här utanför? En liten inhägnad. Mm-hmm. Så lockar vi hit grisjävlarna. Oh, mannen! Hur gör man det? Mannen. Hur lockar man dit? Jag tror man kan locka dem om man håller i typ maten och sånt där skit. Okej. Okay. Så min tanke är... Men vi måste ju ha någon grop då, så de ramlar ner i först, eller? En grop? Ja, men annars sticker de ju ut, ju. Ja, men... Om vi börjar med att göra en grop. Va? Vi bygger en liten inhägnad, så lockar vi in dem där. Sen får typ en stänga den. Alltså när man kommer så de inte kan fly. Sen öppnar vi dem, så lockar vi in en till. Du låter som en sann djurvän. Jag vill ju ha en fallgrop som de har ramlat ner i. Ja, vi kan göra en fallgrop om du verkligen vill. Jag vill verkligen det. Men ska vi göra den på den här sidan då? Här borta. Ja, här har vi en fallgrop. Men alltså, det behöver ju bara vara... Jag tänker mig så... En djup. Nej, ja, två djup måste det vara. Så att annars de inte... kan de komma upp. Ja, precis. Alltså, det får de ju absolut inte göra. Nej, det är fan heller. Nu ska de vara här. Och det är här liksom. Sen måste vi ha en liten dörr in till slakteriet. Så vi bara kan ta dem på rullbandet. Jag borde verkligen göra en spade. Det skulle gå så mycket fortare. Nu ska vi se här. Nej. Sådär. Och sten. Stenspade. Det är ganska coolt. Det är ganska coolt, mannen. Ja, faktiskt det. Nu ska vi se här. Jag blev sugen på att bygga någonting. Men vi håller ju på att bygga... Du kan... Jag vet inte. Du skulle kunna göra ett litet hus här vid sidan om som är slakteriet. Vart vill du ha det någonstans? Jag vet inte. Bara i anknytning till det här så man kan snabbt döda djuren. Man måste jaga in dem där först, sen döda dem. Ja, men här, alltså har man flera så blir de ju flera. Oh. Så man måste ju spara dem, det är det som är grejen. Det sa jag i alla fall Walter förut. Man måste spara djuren. Jag vet inte, han kanske är djurvän. Spara djuren. Ja, nej, Minecraft. Vänta ett tag.
Minecraft djurvän. Här, åh oh shit vad det är, vilken bra fallgrop där. Du skulle, vänta, du skulle kunna få snygga till det lite. Så det är typ stenväggar och stengolv och sådär. Jag har asmycket trä just nu, så det skulle jag kunna fixa en trä. En trä? Ja, en trä. Det ser inte lika elakt ut, här får du. Nej. Här. Hur mycket har du då? Jag vet inte, fett mycket. Nice, nu så. Nu så börjar det likna någonting. Ja, men jag gör en lite mer hotfull dungeon-känsla på det. Jag skulle gjort det om jag vore det. Nu ska vi se här. Fick jag, fick jag någonting nu? Nej, vad fan. Jag vill ha vete. Fick ingen vete. Jag vet tusan om det lät rättvist. Jag vet tusan om det lät rättvist heller. Jag har en idé däremot. Man kan få äpplen genom träd ju. Ja. Eller hur? Ja, det kan man. Ja, det tror jag. Nu ska jag fan hugga ner lite träd och få äpplen. Ska locka de där helvetes grisarna. Vänta då, växer äpplen i björkträd? Inte en aning. Inte i verkligheten. Nej, jag tänkte säga det. Menar du i verkligheten eller i Minecraft? För det är... Jag menar i Minecraft, för det är två helt olika saker. Hello. Som sagt, jag kan bygga ett staket i verkligheten. Vad som du vet. Men du kunde göra det i Minecraft också, så var inte så hård mot dig själv, Andreas. Nej, jag vet. Jag kan faktiskt göra det i Minecraft också. Nu kan jag det. Låt se nu. Är det bara att hugga ner de här jävla grenarna, eller vad det är? Vart får man äpplarna ifrån? Vet inte. Jag behöver liksom någonting att locka grisarna med. Men räcker det inte med din karisma bara? Min karisma räcker tyvärr inte. Fan. Jag vet, jag kände detsamma, men nej, den räckte inte. De måste ha någonting ätbart. Mm. För de är grisar, du vet. Vilka typiska grisar. Nej, jag vet. Fast. Vidriga. Vad ska jag bara ha? Har du några äpplen på dig? Jag kan kolla. Ska vi se. Nej, inga äpplen. Nej, hur fan ska vi då locka hit dem? Mm. Kan de inte äta griskött då? Jag tvivlar. Ja, det här var ju mindre kul. Hur i helvete ska vi locka hit dem? Jag skulle vara dem att vi har 1000 kommentarer som berättar det just nu. På vårt klipp. Ja, tyvärr så läser vi inte just nu. Nej, just nu sitter vi och spelar. Så ni som kommenterar, vi kanske kan använda den informationen i framtiden då, helt enkelt. Jag låter så fokuserad bara för jag håller på att bygga en ja, men lite hotfullare fallgrop skulle kännas som. Ja, den är ganska hotfull skulle jag säga. Okej, vi får nog byta uppgift så får vi till nästa avsnitt ha skaffat någonting. Vi bygger klart det här så bygger vi ett litet slakthus och sådär. Mm. Eller hur? Ja. Ja, ja. Grymt. Det var kul att det började med att vi skulle göra en mysig trädgård. Nu bara, vi ska bygga ett slakthus! Det är så det fungerar. Så det fungerar på Dunderspelet. Yes. Det är tvära kast alltså. Jävla trädet. Usch. Usch, säger jag till det här trädet. Så kanske jag får ett äpple. Då kan jag locka hit grisarna. Vad ska vi se, bort. Usch. Man får en jävla massa saplings dock. Det skulle vi kunna plantera sen. Så får vi lite mer träd. Men hej, hey. Vi förstör, vi bygger inte upp. Precis. Åh nej, jag ramlade ner i fallgropen. Det är bra, det är det den är till för. Jag vet. Den är så jätteuppenbar också. Ingen skulle falla ner på riktigt. De bara, vad är det här för någonting? Är det, ja, det ser ut som en fallgrop. Okej. Okay. Den gör sitt jobb. Jag tänker inte gå där alltså. Okej, okay, här ska jag bygga slakthus. Jag behöver lite mera utrymme att bygga det på. Så där. Och kolla. Seeds. Snart kommer jag också ha fett många seeds. Så där, nu börjar den ta sig det här fallgropen. Yes. Så gör vi en liten trappa tycker jag, så man kan komma in i slakthuset. Nu ska vi se. Varför har jag ingenting att hugga med? Där, hugg. Sådär. Hugg. You guys, det här. Ni som kommer ihåg det. Det är liksom det som man snackar här. Kan du göra stentrappor du snäll? Så blir det lite snyggt. Hur gör man dem då? Häng med mig. Nu ska vi in och bygga. Och så går in i den här. Och sen sätter du liksom diagonalt i mitten. Och så de där tre nere till höger. Ah. I sten. Cool. Jag vet, det är ganska cool. Cool. Det är ganska coolt. Nu ska vi se. Här är ju gropen. Så att säga, här. Här kommer djur att dö, så att säga. Eller ska jag säga, de kommer inte dö i gropen. De kommer dö i slakthuset. Ja, en väldigt vacker och värdig död. Ja, absolut. Här, var det så där du tänkte dig? Ja, fast så får du sätta här nere också. Ja. Ser du här? Där. Sådär, nu snackar vi. Nu snackar vi. Faktiskt gör vi det.
Då ska vi se. Så här. Nu ska vi sätta den hela vägen ut hit. Ja, det gör vi. Så där sätter vi den. Så där. Nu börjar det bli mörkt. Slaughterhouse. Nu ska vi se. Där, hur stort ska det vara? Det behöver inte vara så jävla stort. Vi ska bara döda djuren här. Ja, det räcker med att man kan svinga ett svärd bara. Exakt, det räcker. Annars kommer vi behöva hugga trä och vi vet ju vad alla tycker om det. Rädda träden! Det är okej om ni dödar djur, men träden så får ni fan låta vara alltså. Låt bli träden, grabbar. Det är, så här, det är medelålders män som sitter och kommenterar. Kommentarerna på våra videos är alltid: låt bli träden, grabbar! Ni tror att ni är tuffa när ni förstör träden, men tänk om träden förstör er. Ni skulle inte vara så tuffa då, va? Nej, man bara, nej, det skulle jag inte vara. Jag skulle inte vara det. Nej, för träd är jättestora. Till och med större än mig. Ja, jag har sett Guardians of the Galaxy. Där är det träd som pratar och grejer. Nej, pratar gör han faktiskt inte. Han gör sig förstådd. Ja. Knappt jag skulle inte ha förstått. Jag skulle förstå lika mycket av honom som av Chewbacca. Ja. Eller Hodor. Hodor. Så Hodor, han är så jävla ganska korkad. Ja, han har bra ordförråd tycker jag. Otroligt bra ordförråd. Han har gått i skolan fett mycket. Fett mycket. Han och Groot gick i samma skola. Ja, de bara: I am Groot. Hold on. I am Groot. Hold on. Okej, det här huset vart inte så fint symmetriskt. Ja, men det ser ut som en slaktkyrka nästan. Ja, det är en slaktkyrka. Tack för att du såg det. Mm. Här ska man slakta kyrkor. Antar jag. Det är just det man ska göra. Det hör man på namnet nästan. Ja, jag tycker att man hör det. Shit, nu är det mörkt. Ja, jag vet, det är mörkt. Vågar jag vara kvar här? Ja, jag har gått in och låst in mig. Har du gått och låst in dig? Ja, jag vågar inte. Din jävel. Ja, men vad fan, någon måste ju vakta steakhouset, mannen. Steakhouset, det har du helt rätt i. Steakhouset är fan viktigt. Ja, där. Nu ska vi se, tältet. Jag gillar verkligen, jag var inne på det tidigare. Jag gillar verkligen hur vår plan för det avsnittet tog en, ja, men en liten turn till det mer våldsamma, eller det mer djurdödande. Ja, först, det gillar jag faktiskt med. Först skulle det vara en trädgård, men det blev vi klara med så snabbt. Så vi bara, ah, men du, skulle det inte vara kul om vi kunde bara fånga asmycket djur och sen så bara på något så här löpande band typ av grej döda dem. Det vore faktiskt askul. Vi bara, jo, det skulle vara kul för alla inblandade, tror jag. Men jag tror det här är det avsnittet. Jag tror det här är just det bygga fallgruppsavsnittet som alla har längtat efter. Jag tänker snygga till det här lite sen. Vad skulle vi kunna göra i nästa avsnitt då? Är du klar med slakthuset? Inte riktigt, men det är så lite kvar. Så jag tänker mig att det skulle man kunna göra off camera. Ja, off camera till och med. Jag ska sätta dit en trappa till, kanske byta lite golv. Oj. Ja, vi får se. Men nästa avsnitt då, kanske leta efter några djur. Vi kanske borde göra vi behöver sängar, tror jag. Just det, sängar. Vi måste hitta får och döda dem. Ja, ja, men då går vi ut på en liten djurjakt nästa avsnitt då, kanske. En liten upptäcktsfärd. Kanske kolla runt lite och se vad vi har här vid våran Det är ju här vi ska bygga Dunderborgen senare. Och vi har ju inte koll på vad som finns runt omkring egentligen. Nej, vi utforskar lite. Ja, det blir ett litet utforskaravsnitt nästa helg då. Ja, men grymt. Då ses vi nästa helg. Det tycker jag. Toodles!